Ska Lund kunna plocka en seger där från pole position? Vad kan Petter Jansson göra? Privatåkan från fjärde rutan och vi släcker lamporna och skickar iväg fältet. Gör vi där. Kanonstartet av just Petter Jansson som får en drömstart på insidan. Likaså Backlund får riktigt, riktigt bra start där från andra platsen. Men in i första svängen så är det Kawasaki och det är Petter Jansson, privatförare, som är uppe i ledningen in genom chikanen. Starten nummer 30, Petter Jansson. Så ledningen före Petter Jansson och Backlund på tredje platsen. Liten, liten lucka sen ner till Andreas Mortensson som gjorde en bra start. Nu kommer Backlund på insidan i snabba högen på baksidan vid sida, både Backlund och Jansson och Lund också. I ryggen på Andreas Mortensson som vi har på fjärde platsen. Micke Nilsson problem för Jimmy Lindén, starten nummer 93, missade inbromsningen nere i chikan. Har en riktig kontakt Petter Jansson. Fick segrar för privatåkare David Andersson. Ner på riktigt utstånd. Det är imponerande. Backlund hamnade lite grann bakom. Jag tror det var Wyrén han skulle ta sig förbi där bakom. Fick släppa av lite grann och det såg ju Jansson och kunde bara lätt, ganska enkelt lura sig förbi på ut Backlund här inom det närmsta varvet och fortfarande har lite speed kvar i sin Honda och sig själv. Och så släpper det rejält för Petter Jansson. Nej, han får ett bakhjulsläpp där bak och så är han ute på grusen. Men kommer upp igen, men kommer upp på fjärde platsen. Flaggan. Start nummer 14. Skiftningar mellan Backlund och Lund i samband med den här varvningen, men vi har nu Filip Backlund, sista lilla högerknycken, och vi har målflaggan upp i luften och vi har Filip Backlund som segrar för Alexander Lund och Andreas Mortensson tar hand om tredje platsen, fjärde plats för Micke Nilsson och Petter Jansson. Filip Backlund, grattis, ännu en seger. Ja, tack så hemskt mycket. Det var lite spännande race där. Ja, det vart väldigt spännande på slutet, må jag säga. Jag visste att de var bakom mig, men de var om lite grann och det var lite jobbigt med varmningarna. Ja, jag fick lite små problem här och var, men sen så kom jag förbi varmningarna ganska smidigt på slutet och Petter, han missade ju uppe i snabbhögen här, så då kunde jag komma förbi väldigt smidigt och sen så bara köra mitt eget race. Ja, du hör lite skönt. De säger det, dina kollegor, att så fort du drar så bara får du åka omkring där utan att någon hotar det. Ja, det gäller att vara med på huggen när väl starten går. Men jag tycker nog att de hetsar upp det lite grann. Ni böter lite position på slutet där nere i S-et. Där verkar det lite halvsvårt med motorcykeln. Ja, det är väldigt trångt, men det funkar. Grattis. Nu får du upp och spruta lite. Tack så mycket. Har du inte kanalen? Ring 0200 219 219 och beställ nu.